Men tycker att det är bättre att tala om vart man ska producera vad. Och det har vi gjort väldigt länge egentligen. Till exempel i slättbygd så är det kanske bättre att producera vegetabilier, spannmål. Medan det i mellanbygd, skogsbygd är betydligt bättre att producera eller ha djur. Speciellt då naturbetesmarker till exempel. För att få det här öppna landskapet och en bättre biologisk mångfald. Det innebär också mera arbetstillfällen. Jag tycker det är bättre att tala om också kvalitet jämfört med kvantitet. Äta mindre, äta mer välbalanserat. Alltså jag tror inte att det är långsiktigt hållbart att inte producera djur. Djuren behövs i produktionen för att den ska bli så hållbar som möjligt. Och speciellt innebär det gödsel. Gödsel behövs för näringsämnena till marken. Inte minst är det viktigt i den ekologiska produktionen. Där du inte får använda det av handelsgödsel. Och dessutom så innehåller handelsgödsel fosfor som är en ändlig resurs. Dessutom så behövs djuren för den biologiska mångfalden och öppna landskap och även ytterligare arbetstillfällen, speciellt landsbygd, men även senare nedströms i livsmedelskedjan. Djuren äter ju även en del av restprodukter från livsmedelsindustrin som skulle gått antingen till biogas eller blir bara ett avfall. Så där är de också viktiga. Det är viktigt för oss också att ta vårt fulla ansvar. Det är att vi äter så välbalanserat och varierat som möjligt. Om det så kallas proteinskifte, medelhavskost eller tallriksmodellen, det är lite oviktigt. Det viktiga för oss är att vi ska producera så hållbart som möjligt. Det anser jag att vi gör delvis i Sverige. Vi kan säkert bli betydligt bättre på detta även i framtiden. Men vad jag kan säga är att det är bättre att välja kvalitet framför kvantitet. Men i och med att alla blir mer och mer medvetna och vi får ytterligare kunskaper om till exempel klimatförändringar, så är det viktigt också att vi producerar och konsumerar så hållbart som möjligt. Och här har vi en möjlighet att utveckla detta ytterligare. Jag såg ett intressant citat häromdagen som belyser det här som vi talade om precis. Man får läsa upp det, så är det intressant tycker jag. You never change things by fighting the existing reality. To change something, build a new model that makes the old model obsolete. Och det är ju att, ska vi försöka förändra konsumtionsmönstren idag och utveckla dem i framtiden, så behöver vi skapa en helt ny modell där konsumenter väljer att äta mer varierat, så vi vill att de ska göra det också.